jävlar, det är korkskydd på en gång! Det är korkskydd på en gång! Emil, tror du han klarar det? Tjenare allihopa, vi är tillbaka. Och idag är det inte vilken dag som helst. Utan, idag är det dagen jag ska lära mig korkskydd på snö. Ni har ju sett att Truls har försökt lära sig korkskydd på Dome. Alla er som inte har sett och vet vad en korkskydd är så kommer jag att försöka på Dome här. Jävla snyggt det. Åh! Jävlar! Jag tycker det ändå gick ganska bra för Truls. Ja, vi började på trampolin. Ja. Och sen så jag satte ju nästan på första. Jag är lite så suspekt. Truls har bara tränat en dag på korkskydd. Truls är optimistisk nu. Jag tror att jag kommer klara det. Jag tror att det kanske tar några försök, men jag tror det går. Jag har rörelsen rätt så okej i huvudet liksom. Och det tror jag är viktigt. Jag vill bara se dig. Vi bara kraschar, bara buff i pudersnön. Så nu måste vi hitta någonstans där vi kan bygga en kick. Och för det är ju, landningen är helt gudomlig idag. Man kan ju landa på huvudet typ. Vi ser om jag landar på huvudet nu. Nej, det får du inte. Ja, men det gör ju ingenting. Ja, ja. Ja, men då tycker jag det är dags att börja köra. Så då drar vi. Ja, jag tror Truls börjar bli lite rädd. Alltså grejen är så här att jag har inte hängt i parken någonting. Så vi pratade om det i den videon också. Jag har ingen parkbakgrund. Jag har ju bara, jag har tävlat i alpint i 12 år. Och sen efter det har jag tävlat friåkning i 4 år nu typ. Men jag har ju bara, alltså jag har gjort backflip 360. Aldrig. Men det hade varit fett att kunna lära dig korkskydd. Alltså ja. Du drar den vart som helst. Ja, det är det jag vill. Som den här. Ja. Hej! Ja, så vi börjar. Emil, är du nervös på tullskruv? Nej, så han klarar det. Han satt i den bra. Jag har kollat filmerna och där satt den bra liksom. Det kanske är det här flatljuset som gör att det blir lite svårare. Men om vi är bland träden så kan han få någon kontur. Mm. Annars vi kissar i landningen så han ser. Det måste vi göra. Om jag är faceplant i kisslandningen då, det är inte så kul. Han ligger där hemma. Kommer hem och visar det så han bara... Ja, för Anton är ju lite sliten. Ja. Så han ligger i sängen och vilar som en bra. Men han är faktiskt lite sjuk tror jag. Jag tror han har lite feber. Han har inte tillräckligt med muskler. Ja, såg jag inte. Jag är inte riktigt pigg idag faktiskt också. Vi har ju sovit många timmar om nätterna och sånt, så det är gött. Många? Nej, det var väldigt roligt. Jag tror jag sov 6 timmar natt kanske. Ja, glömde 4 grejer på vägen ut. Fick upp och vända 4 gånger. Det är nice. Fick första natten så frågade Erik bara, Olle, snarkar du eller? Olle bara, nej. Sen direkt efter vi sagt godnatt så hör man bara. Så den här killen så ligger och snarkar. Ja. Men han slutade snabbt. Ja. Alltså Erik är en liten farbror. Nej. Jo, men jag får också höra det också. Att det är, men jag tycker det är mysigt att vara farbror. Mm, det är gulligt. Vi kan vara farbror tillsammans, Erik. Ja. Så länge jag slipper. Jag vill inte vara farbror. Baby locked the door and turn. Ja, då har vi hittat rätt. Och vi är tillbaka där vi var hos gubben igår. Så nu ska vi bygga en kick här. Vi ska kanske fråga honom först. Eller så bara bygga. Nej, vi bara bygger. Vi här kommer bara, way! Ja, jag har ganska få. Vi har, ska bygga kicken här. Och så landar man nedanför kronet här. Vi börjar bygga. Winterland, tell me all your secrets. Hur stort ska hoppet vara, tänker du? Inte jättestort, men... Det är liksom ner här, så det kommer... Ja, då slipper man kasta upp så mycket, ja. Det är smart. Det gör man två grejer. Det här är... Hoppbyggarskola med Skataboysen. Här. Det känns att gräva ett inrun här också litegrann. Man gräver ut så man kommer i samma nivå, ja. Som hoppet ska vara i. Så det blir inte lika mycket steppdown heller, det är skönt. Ja. Om man nu ramlar på huvudet, eller på något annat sätt. Ja, okej, nu ser hoppet ut. Kan du böja mina fingrar ännu mer? Så, kan du göra effekter på det här? Ser ni hur brant det är? Vi vill att hoppet ska bli mer så här. För då blir det mer lik trampolin. Ja, nu får ni lägga lite snö i mitten av hoppet bara. Ja. Han behöver inte så ha så mycket fart. Det är första försöket. Där är hoppet. Och jäklar vad det blåser. Men vi fixar klart idag. Oj, jävlar vad nytt där! Erik, kolla hit. Nej, jag bara 1%, var snabb. Gubben står ju tittar på. Nej. Ja. Han är taggad. Så nu är det bara rakt hopp, så det är inga korkskur nu. Det är lugnt, han kan ju hoppa rakt. Ja, det hoppas jag. Om han inte kan det, då vet jag inte vad. Mer fart. Ja. Nej, mer fart. Vad mjukt. Nej, sväng inte. Jo, det spelar väl ingen roll. 3 gånger så mycket fart och så kör du backflip.
Time for backflip! Va? Åh jävlar, det är korkskydd på en gång! Det är korkskydd på en gång! Emil, tror du han klarar det? Alltså på Dome så var det en annan kick som var så helt annorlunda, lite brantare. Då kan man liksom hänga ut den och flög lite längre, men jag måste ta fart också. Men då hängde jag ut den och nu ska jag dra mer liksom mot bak. Det är lite en annan rotation i alla fall, det är det jag försöker säga. Och det känns jäklar nu. Det är just när jag ska köra den så får det blåsa. Ja men det slutar, det droppar den inte åt dig. Ja. Ja, då drar vi upp. Jag filmar. Så bra. Lite för, alltså för alldeles, jag måste ha dubbelt så mycket fart. Dubbelt så mycket. Det var ju inte dåligt. Jag blev helt chockad. Alltså om jag är ärlig så trodde jag att det här skulle gå åt skogen liksom. Men jag känner bara att jag vill hänga ut den mer och jag vill typ ha dubbelt så mycket fart. Ja, men nu ja, kör en dubbel då. Nu tar dubbelt så mycket. Ja, dubbelkork. Jag tror på Truls nu. Ja. Nu har han visat att han kan. Då drar du igen då? Ja, på en gång. Sen då vi käka lunch. Ja, alltså jag har så bra känsla nu. Alltså ja. Det är så skönt trick. Ja. Helt sjukt. Alltså det är det bästa tricket jag någonsin har gjort. Det är därför Erik gör det hela tiden. Ja. Precis. Alltså jag vill bara hänga ut den ännu mer så man kommer in i den bara. Bleh. Kanske är det så att vi drar till Kanada och gör en så här mega korksjö. Ja. Då blir det dubblar. Kanske till och med tripplar. Jag är sugen på trippelkork. Ja, då gör jag dubbelkork. Jag ligger ett steg efter Erik. Men då vill du se dig köra igen då. Ja. Mina fingrar är döda. When you say I'll dig much deeper I will shout. Truls är väl den gladaste personen idag? Ja, det är sjukt. Alltså jag är så stokad. Jag vill bara göra det igen. Jag sa det till för typ 2 minuter sedan. Nu vill jag göra korkor igen, lite större. Ja, men jag ska börja göra det som man kommer in i. Ja, och det handlar inte om att göra det större och större hela tiden. Men alltså man vill lära sig den så den sitter. Men idag har vi varit trötta nu efteråt, eller hur? Ja, skojar inte. Ja, verkligen. Det var rätt så mycket stoke. Men vi satt oss vid lunchen bara... Ja, verkligen. Jag har inte ens hoppat, jag är hur trött som helst. Ja. Men det är också så här att ni som ser där, liksom de förhållanden vi hade idag var ju helt drömmiga. Så det är liksom skadenivån idag, eller skaderisken idag, var inte så hög. Nej, och det är så, det som vi har tänkt på rätt mycket. Ja, så om ni ska liksom göra det här, tänk då på att vi hade så här mycket lösnö. Det ser ju bara mycket snö på en gång. Det är liksom, det här är på 2 minuter till. För att liksom nästa steg att ta det till parken eller till där det är hårt är ganska långt. Mm. Så det gäller ju att träna nu. Ja. Och det ska vi göra. Ja. Härligt. Anton, han har blivit sjuk tyvärr. Han ligger med feber, så han mår inte jättebra. Det är faktiskt väldigt synd om honom. Ja. Men vi hoppas att han blir frisk så vi får, han får vara med imorgon. För det snöar ju fortfarande rätt mycket. Äter lite österrikiska dunderpiller, vi får hoppas att de hjälper. Ja. Men alltså det snöar helt sjukt mycket fortfarande. Alltså. Det är helt galet, micken är helt blöt. Så ja. Ska vi... Wrap upp där, för nu börjar vi, ni märker att det kommer ut filmer nu. Så nu gäller det att ni prenumererar och likar videorna så att vi kan fortsätta göra såna här videor. Nu har vi Olle med oss och vill ni att vi ska fortsätta så här bra som jag tycker att det blir. Så likea och kommentera någonting. Oh, kommentera vad ni tycker om Olles videos för han filmar och klipper allt. Ja, precis. Han kan sina specialeffekter. Ja, det tycker vi. Subscriba, tryck på klockan och kanske berätta för någon av era vänner om Scott Sweden. Tycker vi wrappar upp där och ses imorgon. Ja. Yes. Ja. Hej då.